Hej, Oskar i studion idag. Och idag har jag med mig grejerna jag har lärt mig Wingfoila på. RRD Dynamic SV 1400 och RRD Beluga 165 cm 90 liters bräda. Tänkte prata lite om det och om de större alternativen från RRD också. 125 liters och större foils. När man pratar om Dynamic Foil-serien så är det en kraftig aluminiummast. Det är kolfiberringar och det är aluminiumfuselage. Den jag har kört är 1400 kvadratcentimeters framvinge och en lite mindre 260 kvadratcentimeters bakvinge som är ganska kort och knubbig. 76 cm standardlängd fuselage och 85 cm mast. Tillsammans har det här blivit ett superbra paket att lära sig på. Det har varit väldigt lättkört i början, tidigt pålitligt lyft. Det lite längre fuselaget gör att det blir stadigt. Men när jag har kommit igång lite bättre, börjar hitta rytmen, har tagit mina första vågor och sett i gipparna och så. Så när man svänger lite hårdare, så på grund av den mindre bakvingen och på grund av att det är en väldigt bra vindprofil på framvingen, så svänger det bra. Och ju hårdare man pressar det, desto bättre svar får man och mer fart och mer sväng. Masten som kommer med, 85 cm lång som sagt, med integrerat fäste till fuselaget och limmad och skruvad topplate. Ja, riktigt bra kvalitet, styv, stabil, inga skruvar som har kärvat, ingenting som krånglar, utan det har bara funkat helt perfekt. Foilen, jättestadig, M8 skruv rakt igenom, så det har suttit hur bra som helst, väldigt, väldigt stabilt. Väger man lite mera eller kör när det blåser lite mindre, så finns det en 1700 kvadratcentimeters vinge som lyfter lite tidigare och blir lite stadigare. Den kombineras med en annan bakvinge som är 290 stor med en helt annan form. Ger lite mera stabilitet sida till sida utan att göra den allt för svårsvängd när man väl vill det. Sen kommer vi till brädan här. Ska vi ta en närmare titt på den? Beluga 165 LTE. 165 cm lång och 90 liter. Har varit helt perfekt för mig på mellan 70 och 75 kilo att lära sig på och utvecklas med. Den har väldigt mycket konkav, dubbelkonkav och kraftigt utskuret i tailen. Det gör att när man är uppe på foil och trillar ner så blir det en mjuk landning på grund av den djupa dubbelkonkaven. Och att de har skurit bort så mycket här i tailen gör att den inte tar emot när man startar och när man pumpar och är lite lågt på masten. Väldigt skön bräda att köra på så sätt. Sen kommer vi till min favoritgrej med den här brädan. Det är det konkava däcket, eller ovansidan där man står. Det gör att man får en känsla att man står lite mer ner i brädan än uppe på brädan. Helt fantastiskt om man kör utan stroppar, vilket jag mestadels har gjort på den här brädan. Så man kommer ner i brädan, får väldigt fin kontakt med den och hel grepp, yta på den, så även om man trillar framåt så är det ändå lite vaddering. Väldigt, väldigt skönt att ha. Den kommer komplett med tre stroppar och skruvar för att montera foiler. Så att man kan köra det på en gång om man vill, eller så kör man den strapless som jag har gjort. Den kommer även i en större variant som heter 175. Den är på 125 liter och har en mastfot för att sätta en windsurfrigg om man vill prova att windsurffoila och wingfoila på samma bräda. I övrigt så är det samma finesser. Konkavt däck. Mycket konkaver under brädan för att göra den mjuk när man touchar i vattnet. Och den är bara 10 cm längre trots att den är på 35 liter mer. Så trots sin volym så är den väldigt kompakt och lätt att ha med sig. Så, för att avrunda. Jag har varit super nöjd med RRD 1400 foilen. Den har varit helt rätt för mig att komma igång med wingfoiling. Allt ifrån mina första steg upp till den nivån där jag är nu. Där jag är bekväm med att rida vågor och börja hoppa lite. Det kommer med jättefina skydd till alltihopa. Vingar, mast, fuselage, allting kommer i sin egen bag. Så grejerna håller sig fräscha länge. Det är den här 1400.
Det är helt rätt för dig som är upp till ungefär 75 kilo. Och väger man mer än så eller kör där det blåser lite mindre än här på västkusten, kan man gå på 1700 vingen för att få lite tidigare lyft och dessutom lite extra stabilitet. Tillsammans med belugabräderna så blir RRDs foilpaket riktigt, riktigt bra. Har du några mer frågor eller funderingar, tveka inte att kontakta oss på Surfers, antingen via mail, hemsidan eller telefon. Eller så kommer du in till butiken här i Varberg. Ha det fint!